Anders Eriksson, du jobbar ju som matchanalytiker för svenska damlandslaget och har gjort det nu i cirka 2 år. Hur kommer det sig att du hamnade i den rollen och hur såg vägen ut fram till det här jobbet? Jag spelade fotboll upp till 18-19 års ålder och valde att sluta dels på grund av att jag hade mycket problem med skador men också på grund av att jag inte riktigt blev så bra som jag hade önskat. Kände efter något år att jag ändå hade en stark koppling till fotbollen och valde att bli tränare och jobbade i ett antal år som ungdomstränare både med äldre och yngre och seniortränare i Uppsala, i IK Sirius bland annat. Och på den vägen så fick jag träffa personer som var väldigt intresserade av matchanalys och hur man kunde arbeta med både video och statistik i fotboll. Och det var ju väldigt, väldigt nytt då. Det här är början på 2000-talet eller början på 2010-talet. Så det ledde fram till att jag fick förfrågan från Sirius om jag ville jobba med det. Både med akademilagen men framförallt med herrlaget. Och ska vi säga att 2012 var det året som jag på allvar började fokusera mer på analys av våra matcher, framförallt med hjälp av video, men successivt också med hjälp av statistik. Hur skulle en sån process kunna se ut när man just bryter ner till någonting användbart? Liksom? Så vad är upplägget eller vad är arbetsmetodiken om man säger så? Man skulle kunna dela upp det i 2 delar och min roll består ju egentligen av 2 delar enkelt sett. Den första delen är motståndarbevakningen. Det vill säga det arbetet vi gör för att få fram information om de lagen vi ska möta. Och då handlar det om dels att få tag på matcher, få tag på film på motståndare som vi kan börja bryta ner. Och därefter så handlar det om att med hjälp av de verktygen vi har, programvara och så vidare, bryta ner de här matcherna utifrån en modell som vi under ganska många år har utvecklat på Svenska fotbollsförbundet och som vi tror väldigt mycket på. Som ger oss en struktur över tid som också gör att vi kan gå tillbaka och titta på matcher och jämföra med det vi har nu. Men bryta ner de matcherna, värdera vilka matcher som ger oss en så bra bild som möjligt av det lag vi ska möta utifrån hur vi spelar. För att det är en sak att ha 10 matcher på motståndare och säga att ja, vi har sett 10 matcher på det här laget, de spelar alltid så. Men om de har mött 10 lag som spelar helt olika oss, hur relevant är då den informationen för Sverige? Så det handlar också om att värdera vilka matcher som är intressanta. Och så fort du landar i någonting, verifiera att det är någonting som kan hända mot oss. Så processen för motståndare är att vi samlar på oss matcher på film. Vi bryter ner dem med hjälp av en programvara som heter Sportscode. Där vi har byggt kodfönster som gör att vi kan egentligen få fram vad vi vill så länge vi lägger tiden på det. Därefter så går vi igenom spelets skeden från respektive match. Vi jämför ett lags speluppbyggnad över tid och från olika matcher, olika motståndare. Och sen värderar vi det då, utifrån hur vi tror att de kommer spela mot oss. Och vad vi ser för möjligheter att såra dem och vad vi behöver se upp med för att de inte ska såra oss. Och det landar ju till slut i en matchplan som vi presenterar för spelarna. Sen så kommer man ju till den andra delen av mitt jobb och det är analysen av Sverige, vårt egna spel. Och det är ju dels i träning men framförallt i match. Vi filmar alla våra egna landskamper, vi livekodar dem, vi har möjligheten utifrån att det numera är tillåtet att ha direktkontakt med bänken från den positionen som jag har. Så jag står ju ofta så högt upp som möjligt på läktaren med en kamera och med en dator och med en radio. Vilket gör att jag kan prata, jag kan kommunicera med bänken. Vi har möjlighet att skicka ner klipp live under matchen till bänken. Vi har möjlighet att i halvtid ta oss ner
antingen med datan eller utan datan, för att ge någon form av feedback till förbundskaptenerna eller bolla frågor som uppstår under första halvlek. Efter matchen så arbetar vi ungefär på samma sätt som när vi bryter ner motståndare. Vi bryter ner vår egen match på samma sätt. Också för att kunna jämföra och ha en tydlig röd tråd i vårt arbete. Så kodfönstret Sportscoach är på samma sätt i princip som när vi kodar motståndare. Vi får material på Sverige, vi analyserar det, sen går vi tillbaka och gör en mer djupgående analys. Då vi också får ut betydligt mer statistik och data från våra egna matcher. Och det resulterar i en statistisk rapport och i klipp som vi dels delar med spelarna. Så de kan se alla sina involveringar i en match till exempel på egen hand. De kan sitta i Tyskland eller i England eller i Sverige, oavsett vart de befinner sig, så har de tillgång till det. Förbundskaptenerna får tillgång till det, så de kan ha feedback, kan ge feedback till spelare mellan samlingar. Och med hjälp av de klippen vi tar fram och den statistiska rapporten så samarbetar jag med förbundskaptenerna för att hitta olika delar i vårt spel som vi antingen vill förstärka eller som vi behöver förbättra. Och det i sin tur kan leda till någon form av case eller upplägg inför kommande samling. Så att mycket av det arbetet vi gör mellan samlingarna är det som förbereder kommande samling. Och den processen fortsätter ju tills vi inte har det här jobbet längre. Du nämnde förut att ni har en svensk modell som ni använder just för att utvärdera. Är det någonting som är unikt just för Sverige att man är lite hemlig? Du sa att man använder dataprogram och sånt där, och det är väl i grunden kanske lika för de olika lagen liksom så. Men gör man anpassningar för att mäta på olika sätt, eller är det mera just det här värderingsarbetet som är det som blir unikt liksom? Så jag tror att en av våra nycklar och framgångsfaktorer, de största framgångsfaktorerna som vi har haft de senaste åren, är att vi har varit väldigt tydliga och vi har arbetat fram eller tagit fram ett arbetssätt under flera års tid som vi skruvar på och förfinar successivt, men som möjliggör en väldigt gedigen insamling av information. Och det arbetssättet som vi har kring hur vi bryter ner matcher med våra representationslandslag har vi i väldigt stor utsträckning försökt få ner även på ungdomslandslagen. Så att man skulle kunna säga att alla landslag i Sverige idag, både på flick och pojk och herr och dam, jobbar på ungefär samma sätt när det kommer till att bryta ner motståndare och bryta ner det egna spelet. Och det tror jag är en nyckelfaktor, för det skapar också en tydlighet för spelarna. När de kommer upp från våra yngre flicklandslag till damlandslaget så är de vana vid att jobba med video. De är vana vid att ta del av information på det sättet. Och det tror jag är väldigt viktigt. Och jag tror att det faktum att vi har gjort det över tid och vi gör det både på ungdoms- och seniorsidan, det är någonting som gör oss lite unika. För att det är ju så att i princip alla nationer idag jobbar ju med video. Eller jag skulle säga att alla gör det i någon utsträckning. Och i viss mån statistik. Men min upplevelse är att det väldigt ofta är det enskilda landslaget som sätter agendan för hur man jobbar där. Medan vi i Sverige ändå har lyckats hålla det ganska gemensamt och kunna jobba med samma arbetssätt över i princip alla landslag. Området
som matchanalytiker, det har ju genomgått en väldigt stor utveckling genom åren. Det var väl runt millennieskiftet som Premier League började använda datorprogram för sina matchanalyser och sådär. Hur ser du på utvecklingen framåt? Eller vad inom tekniken är det som kan komma att underlätta ert arbete? Det vi ser i de stora ligorna, vare sig det är fotboll eller i de andra stora sporterna, är ju AI som har verkligen börjat få fotfäste och som spelar en central roll på många sätt i inte bara framtagningen av data och statistik utan också av alltså rörliga bilder, video. Det finns system idag som mer eller mindre förprogrammerat kan ta fram de klippen på samma sätt som vi idag sitter och knappar och manuellt bryter ner matcher, så kan olika system bryta ner matcherna själva utifrån hur man har talat om för dem att de ska bryta ner matcherna. Och det tror jag är den stora saken framöver. Att hitta arbetssätt kopplat till AI och landa i sådana verktyg som man kan lita på och som ger en korrekt bild av vad som har hänt. Och då blir ju definitionerna man har avgörande. Vad är en lyckad passning? Vad är ett skott på mål? Och så vidare. Så helt klart är ju att AI har fått en väldigt stor roll och kommer bara växa inom fotbollen i stort idag. I Sverige så är vi fortfarande en bit efter. För oss handlar det framförallt idag om att hitta resurser för att kunna göra mer. Men jag tror att inom en ganska snar framtid så kommer vi vara där. Att vi kommer ha system som hjälper oss väldigt mycket på traven när det kommer till insamlingen av information. Och till viss del så är vi redan där. Mm. Vad tycker du att det är roligast med ditt jobb? Det som är roligast med mitt jobb är när man känner att spelare och tränare kan fatta bättre beslut och vara framgångsrika. Inte nödvändigtvis att vinna alla matcher, även om det är det givna målet. Men att känna att man utvecklas och känna att man får vara en del av den utvecklingen. Det är väldigt häftigt. Vad tycker du att det är svårast med ditt jobb? Det svåraste med mitt jobb är just det att hantera alltså den volymen av data vi har tillgänglig. Att koka ner den på kort tid till någonting som är relevant för oss. Att hitta sätt att presentera det för spelare men också för tränare så att de kan ta till sig det. Och det är någonting vi jobbar med konstant, att hela tiden skruva lite på hur vi presenterar information. Vare sig det är en keynote eller vilka typer av klipp vi visar eller hur vi pratar med spelarna, vilka som pratar med spelarna, i vilka forum och så vidare. Men just den delen skulle jag säga att landa i någonting konkret och sen få ut det. Det kan ibland vara det man lägger mest tid på under en samling. Att fundera över hur ska jag formulera mig här för att på bästa sätt fånga spelarna och tydliggöra för dem vilket budskap jag vill få ut. Stort tack för att du tog dig tid, Anders, och lycka till i VM. Tack så mycket.